Hej hej och välkomna till Grand Theft Auto 5 på Rickeboy. Det här är avsnitt nummer 7 och hoppas att ni har haft en bra vecka sedan jag senast laddade upp en video i onsdags, nämligen. Och att allting är bra med er på alla sätt och vis. Min timer är ställt så ja. Och det hörs när den ringer. I dagens avsnitt, mitt härskap, hade jag tänkt att vi skulle ta och köpa en liten... ett hus, helt enkelt. Så att, ja. Jag har inte egentligen spelat någonting off-cam sen senaste avsnittet. För att jag har haft ganska mycket. Inte bara med skolan, utan med allt egentligen. Så att det har inte blivit något mycket. Där fanns en nattklubb. Det var inte alls det vi skulle titta på nu. Hus skulle vi titta på. Då ska jag in på Dynasty. Här. Oj. Jag tror att vi går upp från low till high faktiskt. Vi har 44 000. Vi ska köpa någonting som passar vår budget ganska lagom. Nu är vi för högt uppe. För långt ner jag menar. Det där är för dyrt. Där har vi någonting som skulle kunna passa oss. North Los Santos. Men sen har vi också den här. Som ju man också kan köpa. Jag tror ändå att jag satsar på den här som är dyrast. För att... to the property. Okej, return to map. Jag tror att vi köper nej, vi vill inte. Så där gör vi. Så har vi två ställen som vi äger. Nu ska vi åka och titta på det nya huset som jag köpte, med andra ord, som jag köpte nyss nu. Egentligen hade jag hoppats att jag skulle kunna ha tjänat lite mera pengar, men nu har jag haft så mycket som jag sa tidigare, så jag har inte hunnit riktigt. Eva-tutan, just det. Tänkte annars sätta på lamporna, men vad det, just det. Så var det med det. Nu åker vi helt enkelt. Let's go! Som jag sjöng för några avsnitt sen. I maj tror jag att det var. Ja, som jag sa, första skolveckan har jag klarat av. Antagligen, förhoppningsvis. Den här videon spelas in ganska mycket på förhand. Men jag hoppas att det ändå har gått bra för mig. Oj, första skolveckan. Så att... ja, kära tittare. Nu är man igång igen. När videon kommer upp i alla fall. Känns säkert riktigt bra. Oj. M. Aha, här har jag. Just det, här kan man också göra, nice. Quick GPS, oj, nej, vad gjorde jag? M. Jag vill tillbaks till... Den där äger jag också, just det. Jag måste gå den där vägen. För att jag var så duktig så att jag tog bort min waypoint. Det var dumt. Nu ska vi åka och se på min nya investering. Den är på den här sidan. Detta är min nya investering.
Så, stig ur bilen, var vänlig. Nu ska vi beskåda. Ja, det liknar på den som jag har tidigare. Faktiskt. Sen kan jag också passa på att titta på lite bilar som jag inte har råd med. Det är roligt att vara elak mot sig själv. Titta på saker man inte har råd med. Mm-hmm. Åh, partybuss. Festivalbuss. En Mini Cooper kanske man skulle köpa sig när man får råd. Mm-hmm. Alltså det här går ju inte enligt något pris, verkar det som. Sort by price. Hmm. Det finns några saker som jag har råd med. Den där till exempel, den var inte alls så fin. Men jag har råd med det om jag skulle vilja. Och Manchets. Alltså det finns jättemycket man kan köpa. Jag kan inte ta i den där och dra neråt. Det var dumt. Ja. Festivalbussen är dyrast. Efter den där. Vad nu man skulle kalla den där för någonting. Just det. Ja, men så här såg... kan man... Aha. Det där. Det finns... Var det bara ett garage kanske? Ta upp text. Jag har fått meddelande från Lester och Tony och Simeon. Sen har jag också fått e-mail. Maze Bank, deal of a lifetime. Nej tack. Nej tack. Treasure hunt vill vi inte heller. Vad är det jag vill? Internet vill jag in på igen. Motorsport. Här fanns det också bilar. Just det, sort by price. Vi börjar från andra. Åh, alltså det där är väl drömmen. Men den går så extremt snabbt så den vågar man inte alls köra med nästan. Var var den där som jag köpte? Här, Pegasus Infernus. 440 000. Var det så mycket som jag fick punga ut med också kanske? Jag minns inte riktigt. Har ju så dåligt minne. Eller minnet är bra men det är kort. Åh, här är någonting sånt. Vad heter det jag vill in på? Oj, nej. Nu har vi fastnat. Så, Dynasty. Här vill vi in. Eller? Nej, det vill vi inte alls. Vi vill först in där, sen där, sen där. Low to high. Ska vi se om vi hittar min lägenhet fast vi har sålt den. Eller? Fast den finns. Kan man... Jaha, det är nog bara garage. Men om vi går sen upp i prisklass då, till exempel till... Den där. Är det här också bara garage? Aha. För jag vet till exempel skyskrapor så finns det ju extremt mycket man kan gå in i också. Är det där då? Aha. Så man skulle egentligen behöva så mycket som... Nu ska vi scrolla lite neråt här. Vi tar den där. Aha, här kan man just det. Det är först då man kommer upp så här högt som man kan börja prata om ett hus samtidigt som man köper lägenhet eller garage. Men det här var alltså bara ett garage. Jag trodde att jag skulle få en lägenhet, eller som ett litet hus också för att på utsidan så såg det inte alls ut som ett hus. Nej, just det.
Kan jag ringa den där nummern? Var är min telefon? Kontakt. Hello. Hey man, yeah, I'm totally depressed. Någon var depressed. Hur? Nej, jag skulle inte. Jag tänkte ringa den där nummern, men jag kan ju inte få fram. Så att jag kan ringa. Jag ser den där gröna där, men nej, det vill inte funka. Sätt dig i bilen, min... Oho. Sätt dig i bilen, min kära gubbe. Oj, nu stängde dörren. Om 8 minuter cirka så är den här videon slut, så vi kan ställa till med lite ofog medan vi väntar på det. Eller så kan vi åka och handla vapen. Jag tror att mina vapen... Oj. Börjar vara slut. Oj, nu tog vi fram radion. Jag kan se om jag har... Här kommer buss. Hej, hej buss. Var finns vapen? Ammunition. Finns det något i närheten? Det där åker vi till. Och ser om det... Om vi har mycket... Oj. Jag kör fortfarande ganska dåligt. Jag har testat att köra lite race också off-cam. Tidigare i sommar. Men jag kan ju erkänna att jag kom ju sist. Så det var inte alls så fint. Sen ska jag till mitt försvar säga att vi var 3 stycken i racet. Inte fler. Så det gjorde ju inte saken bättre precis. Eller gjorde det kanske. Ju mer som är med så ju lättare borde det vara att inte vara sist. Om vi ska gå in på sannolikhetsläran. I höst kommer vi bland annat att ha en kurs i sannolikhetslära. Den ser jag faktiskt mycket fram emot. Då kanske man till exempel kan lära sig vilken är sannolikheten att, om jag vinner, att jag vinner på lotto om jag använder de här siffrorna. Det finns också många andra spel man kan spela på för att vinna pengar. Och så många nätkasinon. Nu ska vi ju inte ta och prata om dem. Oho. Jag tror att vi väntar med att skjuta egentligen. Eller, oj. M. Inventory. Ammo. Aha, man kan köpa. Jag behöver inte ens åka till affären. Jag kan köpa här. Det är nice. Alla pistoler är fulla. Nej, tårgas har jag inte. Nu är jag fattig som en liten stackare. Jag behöver inte åka dit då heller. Då kan vi ställa till med en massa... vad heter det? Ofog här direkt. You can rob a store. Kan vi se om vi hittar någon affär då? Fast egentligen vilken affär som helst borde väl duga. Nej, där har vi en stor. Det fanns tydligen bara en sån där. Vi åker dit och testar. Det kan inte skada. Nu måste vi åka... måste åka fram en bit för att kunna vända om. Om man inte annars kan volta. Men det tror jag inte vi vågar testa. Men jag tror faktiskt att vi istället för att åka ner åker runt här. Och åker vidare sen.
direkt utan att behöva köra någon extra omväg som vi pratar om. Det känns lite mindre laggigt idag än när jag körde GTA senast på YouTube. Jag vet inte vad det var då som gjorde det. Om det var min dator eller om det var servern eller vad det var. Som gjorde att det laggade förskräckligt mycket. Det var stor trafik här. Och sen när jag har... sorry. Sen när jag har rånat affären så tror jag att jag kommer att dö garanterat. För jag och rånande, jag kan ju knappt skjuta polisen. Så hur skulle det se ut? Där skulle man tydligen ner. Det är aldrig för sent för mig. Folk har sån extrem respekt för mig för att jag kör som en tok. Affären är här runt... Inte här. Runt hörnet. Tänkte jag säga, men... Det var precis det jag menade, men det... Oj, ursäkta. Glider ut och in. Glider fram och tillbaks när jag kör som en alldeles utmärkt chaufför. Nu ska jag inte springa omkull någon. Jag ska gå in i affären. Tjena! Ja, men du... Ska inte råka illa ut. Jo! Bara du vill så! Kom igen, det här är tron! Haha! Det där var snyggt! Nu knatar vi iväg! Spring! Det hänger på liv och död! Nej! Nu smiter jag, ifall ni inte märker det. Nu kommer polisen och jagar mig. Fast jag bara har rånat en liten oskyldig bank. Nu ska jag försöka köra väldigt fint. Så att de... inte... För... till slut... Wow! Tröttnar de, har jag hört. På såna som har rånat banker. Bankrånare. Så att... wow! Det var ett väldigt hårt träd. Väldigt hårt buske. Oj! Herremannen tappar herraväldet över sin bil. Kör som en tok, fast han lovade att köra rätt så skapligt. Kan jag ringa herr Lester? Lester? Var är den Lester? Där är Lester. Och sen ner två steg. Så ja, snälla hjälp mig. Bara. Jo, nu ska du lyssna här. Jag behöver ju din hjälp. Han vill inte hjälpa mig. Jag tror kanske det är någonting med någon viss level man måste vara uppe i för att kunna få Lesters proffshjälp. Så jag får väl försöka klara mig själv då. Hur mycket pengar tjänar jag förresten? 1800 nästan. Kan vi skynda oss att sätta in dem? Mace Bank. Där. Deposit. Och 1800. Nu skjuter man på mig. Sätt in dem! Haha! Den du! Oj! Oh. Min... Fram... Vad heter det? Alltså, det här visar också en dålig
kikar på bilar. Framreglage tänkte jag säga, men jag kommer inte på vad det heter. Min timer ringer, men jag ska vänta tills jag har endera avlidit eller tagit mig undan polisen. Gasen i botten. Kör över knotten. Nu tror jag faktiskt att det laggar lite, för att när jag styr så först en stund efter så börjar det styra. Och det här är ingenting, ingen undanflykt för att jag är en extremt dålig chaufför, utan det är faktiskt sant. Jag vet, jag kan också erkänna att jag är en dålig chaufför, men nu ska jag ju inte göra det. Polisen har mig snart. De är hack i hel i linjen, som vi uttrycker det så fint. Oj, det där var tydligen polisstation. Eller? Nej, apartments. Lägenhet. Väl. Tror jag att lägenhet är. Apartment är lägenhet. Väl. Tror jag. Oklart. Precis som vattnet i Östersjön. Det är också oklart. Eller grumligt. Joink. Oj, nu har jag kanske stängt in mig själv. Otroligt dumt. Tjenare mannen. Nämen tjenare mannen. Nej, alla är inte alls rediga. Eller redo. Åhå, ursäkta. Aj, aj. Aj, aj. Oj, oj. Lyckades jag? Ja, jag lyckades sätta in några pengar. Oj. Tyvärr så lyckades herremannen dö på grund av att spelet laggade, eller vad heter det, tabbade ur. Och jag kan väl inte skylla allt på att det var därför som jag dog heller, men det kan ha varit en bidragande orsak. Också kan det också ha varit för att jag körde ganska vårdslöst och fick mera poliser efter mig. Men jag har i alla fall testat råna en affär. Så det är alltid någonting. Jag tror faktiskt att jag får tacka så mycket och avsluta här och nu. För att timern ringde som sagt för en liten stund sen. Och jag har ju ändå dött nu, så att vi avslutar. Oj, nu har jag tagit fram kartan. Det ska jag inte alls göra. Kan du zooma ut gubben här? Mannen, myten, legenden. Sluta stå så där. Ser så extremt jobbigt ut. Du ser så oavspänd ut. Så ja, det var allt för idag. Ni får tack så mycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så kan jag avslöja att det på tisdag kommer att komma nästa avsnitt av RuneScape. Escape the Rooms. Och det är då avsnitt nummer 3. Som jag absolut tycker att ni kan ta och kika in ifall ni har tittat in de två föregående avsnitten. Vilket jag verkligen hoppas att ni har gjort. Och har ni inte gjort det så kan ni ta och göra det också. För att det skulle vara extremt trevligt. Oho. Så att vi ses igen på tisdag klockan 14.00 i Sverige. Och 15.00 i Finland. Tack för idag. Den här kära mannen kan säkert inte vinka. Så vi låter det bli helt enkelt. Tack för idag. Hej då.